Alltså jag tänkte bara prata vad jag vill göra på kanalen helt enkelt. Jag vet att jag har gjort många videos där jag bara pratar, men nu vill jag berätta vad jag ska göra på kanalen. Det första jag hade tänkt göra var typ livestream. Jag kommer att lära ut hur man gör en livestream på PS4. Kanske det kommer en senare, jag vet inte. Helt enkelt, vi får se. Men jag hade ändå tänkt om man kanske ska ta upp de senaste nyheterna på, alltså till exempel som Flax kanal och Spotlight Central och sånt. Man berättar helt enkelt vad som händer på YouTube, fast jag tänker inte spela något sånt under tiden eller visa bilder och kommer stå och prata. Så jag vill bara veta vad ni tycker om den idén. Jag skulle tycka det var jätteroligt om ni typ kommenterar. Jag vet att det var en kille som, eller tjej, jag vet inte vad det var. Men för jag tittade inte in deras kanal riktigt, men jag såg kommentaren att de ville att jag skulle spela. Men först måste jag skaffa spelare och jag, ja, det har jag inte helt enkelt. Men jag vill gärna höra era åsikter och vad ni vill se på just denna kanalen och så. Men så ska jag försöka fundera ut och skaffa grejer, prylar och sånt som behövs. Ja, som sagt, ni kan kommentera så där kommentarsfältet, ni vet vad det är. Skrolla bara förbi alla de här andra videoklippen. Så står det kommentarer. Och där kan ni skriva. För att jag skulle tycka det var jätteroligt själv. När man kunde börja med så här och berätta nyheter. Det var jätteroligt. Och samtidigt göra livestreams och allt sånt annat. Och ni som inte vet vad en livestream är. Som, alltså de flesta vet det. De som är lite beroende av YouTube som gör. Och annat sånt. Men livestream är när man startar typ en live, ni vet vad det är, direktsändning. Och typ spelar eller något. Alltså bara typ filma sig själv. Eller bara starta en direktsändning helt enkelt på någonting. Det kan bara vara på vad som helst ungefär. Och om jag lyckas med det. Eller om jag lyckas med att försöka få in i, vad heter det? Om jag lyckas komma på hur man gör livestream på PS3, då kommer en livestream ikväll. Men då måste jag kunna hitta andra saker och sånt, så det kommer väl antagligen ingen. Men jag hoppas verkligen på det. Och sen så hade jag tänkt att, visst, jag vet att jag bara rabblar upp det alltid på gång igen. Men jag ska försöka använda den där lilla kameran där borta. Och ja. Och när jag väl har listat ut hur man använder den. Hur man redigerar, vilket program och vilka program som är gratis. Vilka program som kostar lite pengar eller vad det heter. Bara så. Så kan jag faktiskt redigera det lite bättre. Just nu redigerar jag med iMovie på mobilen. Och det är ju... Men nej, som sagt att nyheterna är nog mest taggade över. Jag kan nog dra en liten nyhet här. Som alla kanske vet som tittar på YouTube rätt mycket. Så bråkar just nu Krille som heter Kristoffer, som Jukeboys bror, som är, alltså Jukes bror. Alla vet vem han är. Så bråkar de två just nu. Och han har försökt lura med, eller Krille då, har försökt lura med typ Alex och dem och ja, gör en massa grejer. Jag vet inte vad som har hänt just nu. Jag har inte... De bråkar i alla fall. Ni kan titta in Flax video eller Mr. Svensk Tale och Spotlight Central eller någon sån kanal. Och men i så fall kommentera där nere gärna vad ni vill se denna gången. Och glöm inte prenumerera, gilla och dela. Så ha det bra.